Vackraste själar. Oj, vad det känns länge sedan jag var online. Vet inte vad som har hänt. Jo, jag vet vad som har hänt, men jag vet inte hur ni känner. Men alltså, ni har inte sett mig på minst 3 veckor. Och det beror ju på flera saker naturligtvis. Jag har haft en resa till Cypern med familjen, så det tog lite tid. Och sen en sån förlamande trötthet som, alltså jag sover varje dag extra. Och jag sover jättelänge på morgonen. Det är, och på kvällen har jag en sån här energi i kroppen som liksom bara bubblar. Så jag vet inte. Jag vet inte hur ni känner. Men jag orkar göra minimalt per dag egentligen, säger jag. Men sen när jag skulle skriva ner det här och berätta det här för er så kom jag på, just det, jag har ju faktiskt en kurs som pågår under 12 dagar. Vi har 3 dagar kvar. Väldigt fin kurs. Idag har vi Kristusmedvetandet och jobbar med det med musik och en meditation som kommer lite senare i eftermiddag. Och sedan håller jag på att planera en Sedona-resa till maj nästa år som har bara kommit till mig starkt att vi ska till Sedona. Och sen 2 dagar efter Sedona-resan bara landade så här så kom också att vi ska fortsätta till Mount Shasta i Kalifornien. Så från Arizona, Sedona i Arizona till Mount Shasta i Kalifornien. Ja, det är ju liksom inte nästgårds så här, men man får ta lite plan emellan. Men just vad jag ville säga också med varför det blir så här med den här tröttheten och att man måste vila väldigt mycket är ju för att någonting händer i tidslinjerna, helt klart. Och vi håller på att expandera så grymt mycket. Så att vi behöver vila väldigt mycket betyder att vi kommer i en annan fas. Exponera oss mer eller explodera nästan eh, i energier. Och det är därför vi behöver den här vilan. Jag tittar ut hela tiden, men jag tittar ut på mitt hav. Så ni inte undrar, tittar du däråt? Jag tittar ut på havet samtidigt som jag pratar med er, för det är så vackert, mitt hav. Så nu är jag tillbaka i Hurghada naturligtvis och ville väldigt gärna spela in den här videon till er. För att jag förstår, så här brukar det vara med mig, jag vet inte hur det är med er, ni kan lägga en kommentar kring det. När jag känner någonting så känner jag att det är inte bara jag som känner det, utan hela kollektivet känner det här, den här energin. Så vi är nog väldigt lika där, ni som följer mig, att ni känner också av kollektivet. Så ni var, vad är det med mig? Är jag sjuk? Vad händer? Varför är jag så trött? Nej, men det är en kollektiv trötthet nu. Och det är för att vi också expanderar. Vi går upp i frekvens och då måste vi vila för att kunna ta det här kvantsprånget in i ny energi. Så det var väldigt länge sedan jag spelade in en sån här video. Men energierna ville verkligen att jag skulle komma igenom idag. Så jag vaknade i morse. Nej, men nu ska jag verkligen göra en video. Så det är precis som att gamla tankar, gamla roller, relationer, gamla identiteter faller bort. Det har de ju gjort under många år, men nu blev det supertydligt tycker jag. Och det är väldigt som att vi rör oss mellan olika tidslinjer mycket snabbare än tidigare. Så varför, varför de knockar oss att vi ska sova mer och vila mer är för att om vi skulle vara fullt medvetna om att vi hoppar på tidslinjen så här så skulle vi kanske bli mer i chock. Vi skulle liksom inte klara av det. Så därför tror jag att de knockar oss och så under tiden vi är knockade eller sover och vilar så flyttar de oss, hjälper oss, liksom gå hit, det är hit du ska vara nu. För vi själva är väldigt förvirrade, jag vet inte mer, men jag är extremt förvirrad när det gäller till och med vardagliga saker. Jag behöver verkligen bara hålla fokus på precis vad jag ska göra idag. Idag ska jag laga den här maten. Jag kan tänka på det som igår kväll. Det här ska jag laga idag. Det är ungefär på den nivån det är. Inte mer eller mindre för att det går inte att eh, få in mer än det. Så
Eh, det är ju det. Och alla de här tidslinjerna som går mycket snabbare. Och jag tänkte på det här om dagen. Först kom den här texten till mig om tidslinjerna, hur snabba de är nu. Och sen dagen efter kom det en text som jag inte har lagt ut än, men som jag tänker jag ska prata om den här i videon, är ju att ja, men jag blir väldigt berörd av det, så det här är ju väldigt sårbart för mig att dela, men jag tror att ni kan känna igen er i det. Och, så jag reflekterar över det häromdagen om när någon dyker upp i min kontaktlista på telefonen, någon fyller år, framförallt någon fyller år. Och då ser jag ett namn, en människa som jag umgås med jättemycket i hur många år som helst. Vi har varit så nära. Och då dras hela den här historien igång. Det är precis som egot vill att jag ska gå tillbaka i historien och tänka på den här personen, tänka på allt vi har gjort, alla minnen, alla samtal, alla resor, alla fester vi var på, alla gympass, alla versioner av mig själv som en gång existerade tillsammans med den här personen. För jag vet hur jag var tillsammans med den här personen. Alltså, jag tänker att ja, jag kunde nog vara mitt sanna jag. Men inte fullt ut. För någonstans har jag hela mitt liv, ja, det här blir väldigt berörande och sårbart. Jag tror ni kan känna igen er. Man fastnar en stund där, man börjar nästan romantisera det gamla. Man tänker, kanske borde jag ta kontakt igen, och jag vet hur många gånger jag har varit på den här knappen. Ska jag adda den här personen igen på Facebook? Kanske borde jag ta kontakt igen, kanske saknar jag den tiden. Och man kan ju sakna det som var bra, men det fanns ju väldigt mycket dåligt också säkert som hände under den tiden. Kanske inte just med den personen, men saker som var omkring den personen och mig själv. Kring män eller pojkvänner eller andra kvinnor eller ja, ni vet. Och sen kommer den här djupare känslan, nej jag är inte där längre. Och det handlar inte om att man är bättre än någon annan, det handlar om frekvens, energi och resonans såklart. För att när vi förändras börjar vissa relationer automatiskt falla bort. Det har jag pratat om. Och inte för att någon gjort något fel, utan för att vi inte längre vibrerar på samma nivå av medvetande och sanning. Och det här är någonting som berör mig väldigt mycket, och jag tror många av er känner igen det, att hur lätt det var förr, eller lätt och lätt, att försöka passa in. Hur man dimmade sitt ljus lite grann för att inte sticka ut, och kanske till och med väldigt mycket ibland. Jag minns att jag var på en fest. En kvinna hade anordnat en födelsedagsfest. Mina födelsedagar har alltid varit väldigt viktiga för mig, och jag förstår inte varför. Jag föddes ju med sätesbjudning, och det kanske inte var världens härligaste, för jag ville liksom inte in på den här jorden. Jag ville inte in här och jobba som ljusarbetare, för jag visste att det skulle bli extremt tufft. För vi har ju inga vanliga resor, vi har ju inga räkresor och man glider in på något bananskal. Nej, helt tvärtom. Vi har så otroligt tuffa resor. Så jag visste nog det. Så det var därför kom med sätesbjudning. Vägde över 4 kilo, för jag ville verkligen inte komma in till jorden. Fast jag bestämde det ovan. Så när jag väl kom in så förstod jag att det här kommer bli jäkligt tufft. Så man har dimmat sitt ljus för att inte sticka ut, och ganska mycket. Och på den här festen jag var på var jag nere på toaletten, nedervåning. Den här kvinnan, förstod jag sen hur falsk hon var, men jag kände inte det då. Då kändes hon som att hon var en god tjej. Jobbade inom restaurangbranschen, var restaurangchef lite här och var. Trodde hon hade liksom fötterna på jorden. Och så gick jag upp för trappan och så överhörde jag henne vad hon sa om mig i köket. Och tänkte jag, det är det som är så fult när människor inte kan säga det to your face, utan prata med andra om hur det är. Hon ville ha en fest liksom, och så skulle jag, ni vet det där. Det var så hemskt. Jag blev så besviken än en gång på kvinnor
Jag har någon trauma kring kvinnor, kanske beror på min mamma, men ändå. Så inte alla kvinnor, men just i det här fallet. Ja, ni hör ju min hals direkt komma igång. Så man har gjort sig lite mindre för att människor skulle känna sig lite bekväma omkring en. Och innerst inne visste man ibland att man inte var helt sann mot sig själv. Man visste någonstans, men man gjorde det ändå. Man ville inte vara annorlunda, man ville inte bli missförstådd. Man ville höra till. Ni vet det här med ha känsla av sammanhang. Hur viktigt det är för en människa. Inte nu längre av någon konstig anledning. När man lär känna sig själv mer och mer, sen bryr man sig inte vad människor tycker och tänker om en. Man bara kör sin grej. I alla fall gör jag det nu. Men jag gjorde inte det förr. Jag var rädd för att inte passa in. Jag var rädd för att vara sårbar. Jag ville vara så stark som möjligt för alla. Och det som händer nu är ju att fler och fler människor börjar bryta sig ur de gamla mallarna. Och det är här vi kommer in på det som många kallar det här med tidslinje. Vad är egentligen en tidslinje? Ja, men det är en massa linjer som vi hoppar till fram och tillbaka. Så det är jättesvårt att förstå kanske. Och många reagerar ju på olika tidslinjer, men vad är det? Man kan säga att det är olika riktningar i livet, om man ser det så. Man kanske står vid en vägskylt och så finns det en massa olika delar som att dit vill jag, dit vill jag, dit vill jag, dit vill jag. Och den linjen, eller den vägen jag väljer att gå, kommer ju få konsekvenser av något slag. Både bra och kanske mindre bra. Men jag tänker när man känner i hjärtat att hit ska jag gå, nu är min väg på den här, så blir det rätt. Man ska lyssna mer på hjärtat. Många lyssnar ju på hjärnan, eller på huvudet, liksom, vad säger det? Ibland säger hjärtat så här, ja, det ska jag göra, ja, det ska jag följa med på, dit ska jag åka. Och sen börjar egot gå in, nej men det kan jag ju inte. Så olika riktningar i livet, olika energispår. Varje tanke du tänker, varje beslut du tar, varje gräns du sätter, varje gång du väljer dig själv istället för rädsla, flyttar dig till en ny vibration. Så det är så viktigt vad vi tänker, vad vi känner, hur vi gör. Nu har jag bestämt mig för det här. Kör på det. Och det blir liksom en ny erfarenhet av verkligheten. Och det är därför livet ibland kan förändra sig väldigt, väldigt snabbt efter en period av stora utmaningar. Helt plötsligt får man energi som jag fick idag när jag vaknade, att nu ska jag göra min video. Jag har tänkt på det några dagar, men känt att jag har inte haft orken. Och så vill jag så gärna connecta mer. För det sista året har ju varit extremt intensivt för många människor, inklusive mig själv. Jag har flyttat. Och jag har flyttat från Stockholm till Malmö och sen bor mestadels av tiden i Egypten och pendlar liksom till Sverige. Och min relation tog slut. Alltså stora saker som händer. Och där jag bor är också så här lite i wobbling. Ska jag bo kvar här? Ska jag göra något annat? Vart ska jag ta vägen? Alltså stora beslut behöver vi fatta nu, känns det som. Det är ju ett jätteår, som sagt. Det är ju massa gamla illusioner som har rasat och gamla relationer har ju avslutats. Människor har ju tvingats se sanningen om sig själva och om andra. Och även om det har varit väldigt smärtsamt så har det också gjort att många nu kan flytta fram sina tidslinjer. Man behöver liksom inte stå där och hacka, hoppa tillbaka. Det är slut med det. Vi ska framåt nu. Jag gör så här. Jag tänker mig att tidslinjerna är parallella så här efter varandra, men det är de ju inte. Allting är ju nu egentligen. Men för att lättare förstå. För så här är det är nu själen säger, nu är du redo för nästa nivå. Och då börjar saker förändras automatiskt. Människor försvinner, gamla miljöer känns tunga, gamla saker känns tomma. Man orkar inte längre spela de här rollerna. Och det märkliga är att det ofta inte ens sker dramatiskt längre. Det är bara tonar bort. Ni kanske märker det att det blir färre och färre människor kvar från ert gamla liv.
Och det kan kännas väldigt sorgligt ibland kring det där jag sa innan. Men jag tror det är viktigt att förstå att varje själ går sin egen resa i sin egen takt. Alla människor kommer inte följa med på samma tidslinje. Och det är okej. När du höjer din frekvens, så vad händer egentligen när du höjer din egen frekvens? Först och främst handlar det inte om att vara perfekt positiv hela tiden. Det orkar man ju inte. Det handlar bara egentligen om att bli mer sann. När jag känner mig ledsen, när jag känner mig besviken, vad är känslan? Bara tillåt det. Det är okej. För de som alltid är positiva och säger, åh, nu ska jag göra det, åh, så här. Nej, men det är inte, vi är omöjligt i glädje hela tiden. Fast mestadels av tiden är vi i glädje. Men vi får också lov att känna sorg, besvikelse, annat som bara får lov att finnas där. Vi är bara människor, eller hur? Men det handlar om att bli mer sann och mer in alignment med din själ. Mer medveten om vad som faktiskt känns rätt i hjärtat och i kroppen. Det här känns rätt, det här ska jag göra. Ja, men det kostar det där. Jag tittar faktiskt själv på en resa nu till helgen. Jag bara, ja, men ska jag verkligen lägga det? Ja, om det känns rätt i hjärtat så gör det. Och när det börjar reagera i kroppen så som vi har känt, och det är extrem trötthet, men det är ju också för att vi liksom blir däckade just för att kunna flyttas över till en annan tidslinje. Det är våra guider som hjälper oss över. Vi har ju också ett starkt behov av ensamhet, stark intuition. Jag är så glad att jag bara kan beställa mat och matvaror utan att ens gå utanför dörren. Jag kan vara hemma i 3-4 dagar utan att ens gå utanför dörren. För att jag har det stora behovet av att vara ensam. Stark intuition kommer också efter det här. Och känslighet för människor och miljöer. Märkliga drömmar, alltså konstiga drömmar så det är emotionella utrensningar. Det kommer tårar och det kommer skratt. Helt bara sådär. Det är som att nervsystemet försöker anpassa sig till en ny nivå av medvetenhet. Och samtidigt börjar ni kanske känna tydligare att vad som dränerar er och vad som ger energi. Det går inte längre att gå tillbaka till gamla versioner av sig själv. Det är slut med det. För det går inte att komma in som en gammal energi på en ny tidslinje. Det går inte. Ja, men jag vill så gärna vara... Nej, det går inte. Du måste skala av den där löken. Mer och mer och mer och mer. För vi förnyas ögonblick för ögonblick och allt sker egentligen nu. Och att förstå det, det är väldigt, väldigt svårt. För vi har varit på en tidslinje i hela vårt liv. Och den går ju så här. Så det är klart att det är väldigt, väldigt svårt att förstå hur den helt plötsligt bara, allting är här och nu, allt jag tänker och gör. Så, och det är kanske därför vissa människor känner att de inte längre känner igen sig själva. Man tittar sig i spegeln till och med och känner, nej, titta på gamla foton. Nej, titta på sina saker och sånt där. Hur mycket betyder det här för mig? Behöver jag allt det här? Man vill skala av, man vill minimera, man vill leva minimalistiskt men också i sig själv. För ni håller på att bli mer av dem ni egentligen är, som ni egentligen kom ner innan allting lades på er. När ni var den här lilla bebisen, innan alla värderingar och allt kom på. Och vi valde ju våra lärdomar såklart innan vi kom ner till jorden. Det är väl det som känns så extra tungt ibland. Och det är svårt att höra också. Och jag har haft svårt för det. Men jag har gått in i radikala förlåtelser kring det. Att jag valde det. Jag måste förlåta mig själv. Inte bara de som jag tror har gjort mig någonting. Så många av de människorna som kommer in i vårt liv har faktiskt hjälpt oss att växa. Tro det eller ej. Även de svåraste relationerna, även de största sveken. För ibland tror vi att människor kommer för att förstöra för oss, sätta krokben för oss. Men i efterhand inser vi att situationen väckte någonting inom oss som behövde läkning. Som om varje tidslinje har haft ett slags gesällprov. Har du lärt dig att sätta gränser? Har du lärt dig att välja dig själv först? Har du lärt dig att lyssna på din intuition?
har du lärt dig att sluta kompromissa med din själ. Och när lärdomen integreras, då kan tidslinjen släppas. Då behöver ni inte längre upprepa samma karma om och om igen. Utan det krävs förlåtelse och det krävs okej, jag valde det här själv och inte för att slå på mig själv. Det handlar om att allt jag valde i mitt liv, det handlade om att få en större förståelse för var jag kommer ifrån. Varför jag valde att gå in i tuffa relationer, ha en tuff mamma, ha en tuff pappa som lärde mig extremt mycket. Och när vi också har lärt oss en läxan kring våra föräldrar, så behöver vi inte komma tillbaka med samma föräldrar om vi nu ska komma tillbaka. Jag tror inte det. Många av oss väljer ju att inte komma i samma familjekonstellation. Så den starka nymånen närmar vi oss också den 16 som är i oxens tecken. Och det känns ju inte som en slump. Vi går nu mot den här starka nymånen. Det handlar ju alltid om nya energier, nya cykler och nya intentioner. Och den här energin känns väldigt mycket som avslut av gamla identiteter, nya riktningar, skapa nya grunder, själsliga beslut, välja det som verkligen är in alignment och att verkligen stå stadigt i sitt eget ljus och bygga ett liv som känns sant i kroppen. För oxen handlar jättemycket om värde, trygghet, kroppen, självvärde, stabilitet och att inte längre kompromissa bort sig själv. Så oxens energi vill inte längre leva på en falsk tidslinje. Den vill bygga något äkta, stabilt och förankrat i sanningen om vem du är. Min syster är oxe, min dotter är oxe och ett ex är oxe. Alla födda den 12 maj. Och så väldigt, väldigt stark energi och jag är väldigt kopplad till det för att 12/5 blir ju en 8 och jag är ju en 8. Så det är starka energier också för mig med de personerna i mitt liv. Och så många kommer känna väldigt starkt nu idag fram till nymånen, för den börjar ju alltid några dagar innan och några dagar efter kan ni känna av den här energin. Och sätt intentioner. Jag kommer sätta världens intention lördag den 16 maj. Jag kan liksom inte längre gå tillbaka till den jag var. Det kommer kännas väldigt starkt i dig. Och även om det kan kännas ensamt ibland så finns det också någonting väldigt vackert i det. Det kommer finnas färre och färre personer på den nya tidslinjen där du kommer, utan där kommer bara finnas de här sanna själarna som faktiskt ska vara där. Och ingen annan från ditt förflutna som du ska inte interagera med den energin längre. Det är passé, det är över. För efter alla år av anpassning börjar människor äntligen våga vara sig själva fullt ut. Så om ni känner er trötta just nu, I'm with you, verkligen. Och om ni känner att människor faller bort, om ni känner att gamla versioner av er själva håller på att lösas upp, så är ni verkligen inte ensamma. Någonting håller på att förändras väldigt snabbt just nu. Kanske handlar den här perioden inte om att försöka hålla fast vid det gamla. Kanske handlar det om att våga kliva in i nästa version av er själva. Tusen tack för att ni lyssnade. Och skriv jättegärna en kommentar om ni känner igen er kring det här med tidslinjer, gamla relationer eller känslan av att livet förändras väldigt, väldigt snabbt nu. Så prenumerera gärna på kanalen, dela väldigt gärna videon, gilla videon om ni tyckte den var bra. Ja, låt mig veta en kommentar. Det ska bli så spännande att höra vad ni tycker. Vi syns, vi hörs och vi känns.